Välkomna till en ny video och idag så ska vi försöka äta gubbar. Wow. Så vissa pummar level 10 till och det finns vissa jättar som ni ser som vi måste se upp för. Och då har jag blivit lite större. Så vi ska inte försöka landa. Vi ska försöka landa där i lugg. Och här är det ju lugnt. Oj, det är någon jättesnabb. Alltså, herregud. Oh, det var level 322. Okej. Okay. Jag hoppas vi får den där 5% grejen. Vi fick en, yes, den, det är 25% att man får den. Okej, okay, vi tar vår hund och så tar vi den. Den ger oss 60 extra. Så nu har vi 65, då är vi lite större. Okej, okay. Är de här en vinst? Ja, de här ger en vinst, så man ska ju inte satsa på de här. Men nu är jag ju mycket större än level 10. Då får man 10 när man äter dem här. Alltså hur coolt är inte det? Vad är det här? Vänta, jag hittar. Vad jag ger de här gula? 25 stycken. Sofie, herregud. Okej, vad är det här för ställe då? Här är nu. Jo. Okej, det ska jag inte bråka med. Du är level 7000 någonting. Oh, vänta, jag ser någon här borta. Jag ser någon. Ska vi äta han? Yes! Okej, då åt jag upp vårt första offer. Det är viktigt att man kollar vad personen är på. Du ser ut att inte vara på så mycket. Då åt jag upp dig. Men de här jättarna, de ska vi se ut för. De där är ganska små, men vi ska ändå akta oss för den. Vänta, jag ser någon. Jag ser någon här. Du ska ner i min mage. Ja. 675 av de där. Det rör man eller 680 blev det nu. Det går snabb tid. Nu får vi zooma ut lite. Så. Okej, alltså det här håller på att gå jättebra. Du ska se upp på mig för jag är snart större än dig. Vänta, det hade varit jättekul om vi åt upp den här på jorden. Njam. Njam. Alltså jag älskar det här spelet verkligen. Det här är hur roligt som helst. Här ser jag två offer. Två ska vi ta. Jag har 1000. Nej, hon använder en sköld mot mig. Dubbis. Ja. Nej. Du är ju jättesnabb. Alltså kolla. Okej, han är inte ute efter mig, men den där är ute efter mig. Jag ska se om jag hittar någon. Oh, här ser vi någon. Vänta, var det där en person jag åt? Var det där en levande person? Ja, jag kan äta upp dig. Det är bara level 27, eller 227 kanske. Jag ska nog gå bort hit, för det här alla noobs håller till och det är lite kul att äta dem. Men alla pros håller till här borta, så vi ska se upp för dem. Yes! Oh, jag åt han! Yes. Okej, här borta ser jag någon person. Du ser ganska stor ut. Ja, det var du också. Jag är nästan på 2000. På grund av det där. Men nu är den här på 6000 ute efter mig. Och jag vet inte vart den här ettan är.
Okej, du använder en sköld. Du använder en sköld. Jag vet det. Jag vet det. Ta bort skölden, din fegis. Ja. Okej. Man kan se att jag har mer vinster. Det är bara om man vill ha en safe zone så tror jag man kan springa in dit. Ja. Du ser ganska likadan ut som mig. Eller, ja, det gör du. Alltså, herregud. Person efter person blir ofatt. Okay. Yes, det var någon som sprang in i mig. Kom in i min mage, hörru. Jag har 254 000 just nu. Och det är ganska mycket. Han blev dödad. Du har en sköld. Nej, hörru. Åh, nu! Ja! Yeah. Alltså, för alla andra små så måste jag ju vara jätteläskig och stor. 3000! Vilken level är du på? Får jag se vilken level du är på? Okej. Mm. Är det så här du vill ha det? Är det så här du vill ha det? Nej, du är väldigt liten och bara en level 9. Det ska vi inte uppa. Den här ser ganska stor ut. Ja, den blir bra. Du ska inte jaga efter mig, vet du. Gå och ta de där små. Jag vet varför du vill ta mig. Det är för att jag är en bra godbis. Och du vill ligga etta på serven. För nu ligger den där etta. Ändå. Jaga inte efter mig. Även fast när jag står stilla. Ta mig inte. Okej, nu fick jag gå i verkligheten och stänga dörren. Och därför är det inte. 4000. Okej, det är ganska många vi nu kan döda. Åh, du var ganska bra. Du hade typ 300. Så det var en smaskig god bit. Oh, alltså, ser ni de här grejerna? Du ser stor ut. Nej. Den såg så stor ut. Nej, du ska inte utmana mig, hörru. Du ska inte utmana. Lägg av. Hörru, jätten, lägg av. Det är min. Mm. Det är min. Och jag undrar varför du för tusan jagar efter mig. Ja, bra, ta de där dummisarna. Jag ska inte kalla dig för dummis, för då kommer du gå ut efter mig. Var ute efter mig. Åh, det är du. Du är level 10 000. Okej, och jag är bara level 5 000. Det är ändå ganska mycket. Vänta, kan man dubbelhoppa? Man kan dubbelhoppa och då suger man sig åt alla de här. Ja. Det ser ut som att man typ kan dubbelhoppa. Vänta. Kan jag... Den där! Den måste vi ta. Ja. Så. Vänta, hur klickar man ur? Så. Okej, nu tror jag vi ska... Alltså, vi är 5000 på den där. Alltså, herregud. Ska vi gå in och köpa? Alltså... För först ska vi bara döda den här. Kom hit. Ja. 6000. Då kan vi nog köpa ett bättre pet än vad vi egentligen behöver. Tror jag. Och. Alltså det är synd om alla som är där inne. För jag ligger trea på i hela spelet. Det är ju synd om de här. Det är inte som om det är roligt när det kommer någon typ jätte och förstör allt. Okej, då kör den här. Det här behöver man 5000. Hur i hela friden ska man kunna ha råd med den här? Okej, jag är i alla fall råd med den här. Vi klickar på E. Och vad får vi? En kanin? Vänta.
Okej, den, det är 24% chans att man får det. Så det var väldigt bra. Det är det näst sämsta pettet, men ändå, den är 200. Så. Då ska vi... Alltså, herregud. När man går in, då är det... Riktigt coolt att se alla små. Du står! Nam 7000! Okej, det gäller ju att man tar de här ganska stora. Nu är jag på level 7000. Det var det hon hade var på förut. Du är på 18000! Och jag ligger tvåa! Du är bara på 605! Okej, vi måste nu ta dig. Alltså vårt mål är att ligga etta, men ändå, jag ligger tvåa redan nu. Okej, nu är det någon annan som ligger 400. Och sen är det en liten bebis som springer där borta, tror jag. Jag har 2000 i pengar, alltså. Vänta, här är någon. Ha inte skölden. Ha inte skölden, fegis. Ha inte skölden. Ha inte skölden. Okej. Du går i slow motion, du. Ja. Du ska... Ta mig inte bara. För det är för min skull, det här. Då ska jag ta dig. Och sen ska jag ta dig. Och sen ska jag in hit. Jo, jag är precis på 9000. Och jag vill bara säga, men det var allt för denna video. Så vi ses i nästa video. Hej då!